The Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till Pixelmon. Hörrni, idag så ska vi göra lite så här ad hoc. Vi ska först bort här borta. Se om vi kan hitta någon Bulbasaur till. Jag hade en Bulbasaur här för en liten stund sen och... Vad är det? För ett litet stund sen och... jag råkade döda den. Så att vi behöver ha en till. Det jag tänker mig att vi ska fokusera på också i kommande avsnitt, det är att vi ska ju ha alla starters. Och vi har ju Charmander. Sen har vi Bulbasaur. Nu tar vi generation 1. Generation, sen är det en till, det är Squirtle också på generation 1. Generation 2, vilka har vi där? Där har vi Chikoritan, Cyndaquillen och Totodile. De måste vi också ha. Generation 3, då har vi Treecko, Torchic och Mudkip. Generation 4, Turtwig, Chimchar och Piplup. Chimcharen hade vi ju förra säsongen som starter. Jag tycker den är så jäkla söt. Men ja. Men generation 5, Sneevee, Tepig och Oshawott. Och sen har vi generation 6, då har vi Chespin, Fennekin och Froakie. Froakie vill jag ha, den här grodan. Den där. Sen generation 7, då är det Rowlet, Litten och Popplio. Hörrni, det har spånats sjukt mycket vad heter det? Legendaries här idag. Jag har haft två stycken såna här smack. Två såna Necromsa där inne. Precis exakt samma ställe efter varandra. Och tidigare idag så hade vi en, vad är de heter? Inte Cloetta, men vad tusan den heter? Mjolnir. Och vi ska kolla lite senare hur vi fick den, men det var den, jag kan säga så här. Det var den jobbigaste Pokémon-fighten jag någonsin har gjort, hörrni. Alltså, vi höll på i... hur länge höll vi på? 40 minuter med en och samma Pokémon. Jag bara kastade bollar efter bollar efter bollar. Och C8-san gav mig bollar. Stenstone hjälpte också till. Vi har installerat den här också. Så jag kan ta mig härifrån. Heatbot till den här. Den här lilla vackra delen. Och sen så kan jag ta mig tillbaka här. Till mig. Så där. Och då kommer jag hit. Och då slipper vi flyga hela den vägen. Visst är det bra. Så lite senare i avsnittet så ska vi titta på när vi fångar... en liten Pokémon. Men jag säger inte vilken Pokémon, men det är en legendar i alla fall. Och där. Ja, jag har redan fått den. Och nu börjar det regna också. Så att det vi börjar med att göra, det är att vi drar till End. För jag tänker mig så här. Vi måste fylla upp den här lite grann. Och jag tänker mig att eld Pokémon finns det gott om. Den är redan klar för tusan. Vatten. Det är den där och den där. Så den där då till exempel. Så att om vi tar den där. Nu tittar vi. För det här är för Pokémon-korten. Den där. Jag tror att det där är en. Vad heter det? Upp där. Oh, fight. Pursuit. Nu får vi se. Vad händer någonting på den här?
Jag vann den. Och då ser vi hur... Där gick den upp till 29. Den måste upp i 50. Så att... här någonting till. Så. Fight Pursuit. En Burmy. Det är ingenting jag har. Scareface. Hände ingenting. Så det vi gör, vi byter Pokémon. Vi tar Garchompen. Och här... jag har testat det. I och med att den här flög, så jag tänker, då funkar ju Earthquake jättebra. Nej, det är en ground och den flyger, så vi tar en Dragon Tail och den brukar då funka bättre. Och det gjorde det. Så då fick vi sån och då kan vi titta här. Då ökade den ännu mer. Så att om, när vi alla de här är på 50, så ska vi kunna köpa ett sånt här pass. Eller, inte pass, men... Skit i det här. Då ska vi kunna Ladybug. Köpa sådana här Pokémon-kort. Och de här Pokémon-korten, då kan man, jag tror man ska kunna byta dem och sen spela med dem precis som man gör i det gamla Pokémon-spelen. Så den kommer också bli skitkul att testa på sen. Oh, Pursuit, det. Och då ska vi se. Den gick upp till 41. Mitt inventory är fullt. Det är jättemycket. Där borta har vi någonting. Det är en där. Bam! Så. Fight. Pursuit. Oh, en 56 hörni. Oh. Buffalanten. Vi gör så här. Vi går ut med Garchompen. På den här så kör vi då Earthquake. Boom. Lite bättre faktiskt. Lite. Och jag vet inte. Det verkar som man får... här. Där kan man ha det. Det verkar som man får olika mycket poäng också på dem där. Boom. Earthquake. Bam! Sådär. Och då får vi lite skit. Sådär. Och då tittar vi igen. Då är det säkert något sånt här som åkte upp. Men ni ser, 50 stycken kostar den där. Och så vi behöver ha alla de här behöver vara vita. Så det är ju det som är det knepiga. Jag måste ju mödlera väldigt, väldigt mycket Pokémon. Så, då ska vi se. Där, bam! Fight! Pursuit! Så där. Vad har vi då? Vi behöver få upp gräsen lite till. Gräsen behöver ha lite mer. Så att vi ska se om vi kan hitta någon här. Fåglar. Titta där. Cheribou. Cheribou. Vad fick vi på dig? Gräset åkte upp lite till. Och vi kastar äpplen. Eller päron. Nej! Potatis. För tusan. Potatis. Har vi något mer gräs? De här... Titta det. Bam! En Espur. Fight. Pursuit. Enderpearl. De där vill jag ha. Så att vi kan kasta... Just... Alltså det här hålet. Alltså det känns inte safe. Där. Vi behöver ha mer såna här... slag pockisar med som slås hårt. Weedle. Okej. Thunder Punch. Så. Och då var det den där. Så att vi får se hur det går. Jag springer runt här och dödar lite såna här, så får vi se vad som händer. Mitt inne i en fight här med en Metang. Och denna gången ska vi fasen ha den här nu. Det är Skytern mot Metangen. Vi har fått ner den väldigt långt ner i alla fall. Och sen tänkte jag att vi kör en ska se vad vi har. Vi har en quickball. Första försöket på den. Jag vet inte om det räknas innan man börjar slåss med den eller om det är den. Men den första försöket ger den, jag tror det är 5 gånger catch rate. Timerballen däremot, den ökar hela tiden catch raten.
Så har jag fattat i alla fall. Metangen kan vi evolva upp sen till en fantastisk Pokémon som vi kan flyga med. Metang. Vi fick den inte. Timerball. Hej. Nu ska vi se. Nej. Bag. Timerball. Nu ska vi se. Nej, alltså de här är så jäkla svåra att fånga alltså. Den. Men. Men. Nej. Oh. Yogash och Gain. Vi dödade den. Vilken grej. Men vi fick massor med grejer i alla fall. Då kastade vi ut. Ah, ja. Hörrni, vi har en Unown till. Kika på den där. Frågan är. Vi tar Skaten. Skaten får dra ner den till dit ner. Där blir helt perfekt. Bag. Quickball. Nu ska vi se. Det är så jäkla kul, hörrni. Det är så kul att springa runt och fånga Pokémon så här som vi gör just nu. Och vi fick en Unown och den skickas till vår dator. Bra. Då ska vi se. Hur har det gått med den här då? Jo, det är inte jättemycket kvar. Vi behöver lite elektrisk, vi behöver lite... jag kan ju inte de här, men... den verkar finnas här i alla fall, den verkar finnas här. Så tar vi till exempel Volbuffen här borta. Jag tror den heter Volbuffa. Nej, den där. De här. De här var stenhårda innan. Ja. Där. En Minior. Vi tar Crunch på den. Nu ska vi se. Vad får vi på den där? Vi tar allting där. Men du ser den räknar upp på den där. Så den här är ju en av de vi behöver ha egentligen. Där. Nej. Där. Där. Så ja. Fight. Crunch. Level 40. Det här är så kul. Det är så kul. Det är så kul. Inte bag. Fight. Crunch. And you are dead. Och ni ser den räknas upp. Och det är jättebra att ni gör det. Volbuffeten är ganska länkad att få ner. Det är ett slag. Den här räknas ju upp på den där. Så den har vi ju redan jättemycket på. Så att det vi ska göra är att vi ska koncentrera oss på de här. Crunch. Det brukar vara två slag på de här nu när vi kör crunch. Sen är de helt kaputt. Den, take. Så där. Och den räknas upp perfekt. Sen behöver vi ha lite psyk eller sånt psycho. Den där med. Vad har vi din skugga då? Där då. Så ja. Fight, crunch. Och solrocken. Ska vi se vad den... Den räknas också på den där. Så det är helt perfekt. Och sen har vi månen här. Och den börjar ju också räknas upp där då ju. Kan man ju tycka. Så, vi testar. Så. Och vi levlar upp. Take all. Och den räknar upp på den också. Men de psykedeliska, det är ju typ Pikachu. So damn close. Oh, sorry. Bam. Da, fight, crunch. De är svinenkla. Så. Och den räknar upp på den där. Sen har vi de här två också. Så att. Ja. Det här. Och sen har vi de här. De här måste vi nästan one-shotta för att. Vi ska få dem. För annars teleportuttar de iväg sig. Jag vet inte, det ska finnas något moveset eller någonting som gör att man kan, om man har en Pokémon med ett moveset så teleporterar man iväg någonstans. Någon som vet hur den funkar så skriv gärna det i kommentarerna, för jag har länge försökt hitta det där. Vi kör crunch på dig. Och då fick vi den där perfekt. Och då ökar den på den. Vad är det där för någonting? Det är en sån där, en sån, ja. Och vi tar en Absol här.
fight. Crunch funkar nästan till det mesta. Det här är level 50. Den här är stark, hörrni. Earthquake. Boom. And you're dead. Take all. Och den går på den. Bra. Så det man får leta upp det så som det är. Så jag fortsätter att ta sönder lite pockets här. Så ses vi alldeles strax. Kolla på den här. En drampa. Den är ju... Det är någon blandning av... Framifrån ser det ut som långben på något sätt. Men ja, vi ser om vi kan få ner. Det är en level 50. Så jag tror... Jag ska testa en sak på denna. Först ska vi börja med den här. Vi tar en crunch på den här så får vi se vad som händer. Vi kan inte ta crunch, vi har tagit crunch för mycket. Vi går upp på buffelanten då och så tar vi en pursuit på den. En pursuit. Då börjar vi få ner den lite grann. För den här vill jag fånga nämligen. Ska se. Den är stark. Den är bra stark alltså. Vi byter över till Skaten som har False Swipe. Så vi går ner med False Swipe den där. Så, bra. Bäger den med en quickball. Får vi se. Jag vet fortfarande inte om det är innan man börjar slåss eller om det är första bollen. Yes, vi fick den. Bra, vi har en drampa. Jag vet inte vad man gör med drampan. Är drampan bra? Skriv det i kommentarerna i så fall. Då blir jag glad. Okej, då ska vi se. Vi har lite här med. Ja, vi ses om en stund. Hörrni, vi har en legendary boss. Har vi någon dator här? Nej. Så vi får se om vi kan fånga den här legendar bossen. Dum, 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 dum. Herre, kan du titta på mig här? Den vill ju inte titta på mig i alla fall. Där. Den Gengar. Fast den är en bossig. En bossig Gengar. Legendarisk bossig Gengar. Så vi ser om vi kan fånga den. Men jag tror inte det här kom. Det här, jag tror att det här skulle vara snäppet omöjligt. Den här brukar vara level uppåt level 100 eller någonting. 86. Så det här är ju... Vi testar. Buffalante då. Fight. Nej, jag tryckte ju fel. Ni ser, det händer ju liksom... Jo då. Hörrni. Jag tror vi gör så här. Jag vill... Kan jag bara få... vänta. Uff! Shit, pommes frites. Jag vill bara... Att, för jag kan inte rymma nu. Där kan jag rymma. Bra. Så att om vi sticker och healar upp vår Pokémon. Frågan är om den är kvar då sen. För det kan ju vara så att den dispånar när vi går iväg här nu. Men... ja... Ja, fy fasen. Boom! Så, nu. Snabbt tillbaka. För jag tror att vi skulle ha haft en dator här med. Ja, den är kvar. Den är kvar. Bra, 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 bra. Då gör vi så här. Vi går ut med den här först. Boom! Så. Fight Confusion. Han ju inte säga hej ens. Earthquake. Skyther. False Way. Det här... Alltså, vi klarar inte den här. Det går inte. Jag har inte fått in ett slag än. Ja, det är den här i så fall. Som eventuellt skulle kunna ha en liten chans, va? Och där tryckte jag, tror jag körde fel fight där. Alltså tillsammans med allihopa. Ja, vi testar en gång till på den där. För jag tror, ta mig tusan, om vi använder... Vi börjar använda... den. Buffelanten.
och få ner den lite grann. Så då kanske vi skulle kunna använda de andra. Den är kvar. Och där har vi en sån mån, en lunastone. Okej. Okay. Nej. Run. Men du, run. Tack. Så vi tar den. Där. Bam! Pursuit. Bra. Pursuiten är bra. Pursuiten. Det innebär att vi kan få ner den lite grann. Ganska mycket faktiskt. Han är ju ner på rött i alla fall. Det här är intressant. Confusion. Den, vi hinner inte ens göra någonting där. Crunch. Nej. Nu är det kött. Det är kött. R/. Anfrossen. Megavolution. Megavolution. Thunder Punch. Kan vi klara det på denna? Nu ska vi se. Han dödade oss direkt. Och sen har vi Pinsir. Double hit. Huh! Det är så nära, hörni. Vi är så nära. Men den bör ju i alla fall kunna få ner den. Boom, så. Vad heter den? Buffalanten. Buffalanten är ju så nära att nosa på den hela tiden. Vi får inte dispåna nu. För jag vill ha en chans. Jag vill få ner den här. Bam! Så. Fight! Pursuit! Yes. Vi börjar bra. Vi tar en pursuit till. Sist fick vi ner den mycket, mycket mer, tror jag. Där blir en gul. Där. Oh, den är röd i alla fall. Giga Impact då. Nej. Men Necromsan. Night Slash. Han tar ju hela den alltså. Dragon Tail. Det är ju egentligen bara den. Focus Energy. Scyther. Fight. Air Slash. Det är bara Amphrosen kvar. Thunder Punch. Eller var det den jag tog innan? Kom igen nu då. Nej. Det är ju så nära ju. Har vi någon... Vi har ju en dator här ju. Så vi skulle ju rent teoretiskt kunna ta den och den. Pinsören. Så gör vi så. Det här. Nu tror jag vi klarar det. Jag tror att vi har det här nu alltså. Jag var ju inte säker på att jag hade en dator. Och känner jag, har jag min vanliga tur nu så kommer den vara dispånad nu. Men vi ska fortfarande köra vad tusan är här någonstans? Han är här borta ju. Så, vi börjar med den här. Sen tar vi de andra. Nu måste den ner. Nu måste den legendaren ner. Eller den legendariska Pokémonen. Så här. Fight! Pursuit. Yes. Det börjar bra nu. Pursuit. Så nu kör vi pursuiten hela tiden här. Precis som vi gjort hela tiden. Den bör, måste bli gul. Den blir inte gul där. Det måste bli
röd nu. Nej. Fight pursuit. Okej. Okej, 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 okej. Okej, okej. Då tar vi... Vi tar stacka, tacka, tackan här nu då. Vi tar en tackle. Den här... Jag tror att den här slår ner hela den här ändå. Nu har vi Xanaxen. Och vi tar... Night Slash. Vi fick ner den! Det var Xaneas som vi behövde ha. Den där. Take all. Bra. Den där kan vi kasta bort. De där. En orb! Vi fick en orb, hörni. Och den där Gengerite. Nice. Nice, nice, nice. Hörni. Den ska vi ha. Sen ska vi ha den här. Jag tror så här att... de kan vi lägga så ju. Den kan vara det. Jag tror att vi tittar lite på hur det gick med... När vi fångade den andra... legendaren. Så kommer vi tillbaka efter. Så kör vi en liten timelapse på den här. Så vi ses alldeles strax. Sådär! Då är vi tillbaka och vi fångade ju den här Pokémonen, legendaren, alldeles nyss. Och vi höll på i 40 minuter att fånga den här. Och jag bara kastade bollar. Mina Pokémon dog. Jag sprang hem och healade dem, som ni så. Och tillbaka kastade Pokémon bollar. Seritsan och... Nu står du stilla i huvudet. Det här är inte bra. Stenstone hjälpte till. Och då fångade vi ju den här. Ser ni eller? Den där, det är Pokémonen som jag har haft svårast att fånga. Jag aldrig har försökt fånga en Pokémon i 40 sekunder. Eller minuter. Som den där. Men vi fick den i alla fall. Vi fick en legendar. Så att jag tror vi sätter stopp där för idag. Hörrni, gillar ni avsnitt idag? Glöm för guds skull att trycka en tumme upp. Glöm att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ni får ha det bra. Hej då.